Välkommen till Södertälje internationella kyrka och till våran online-gudstjänst. Mitt namn är Jonas och jag kommer att leda den här gudstjänsten idag. Varje söndag så träffas vi i de här kanalerna via YouTube och Facebook. Också på hemsidan, vilket vi har, internationellakyrkan.se. Där hittar du också mer gudstjänster och mer undervisningar och annat material. Den här gudstjänsten kommer vi att få lovsjunga tillsammans och vi kommer att få höra en predikan av Mika Halkola som är då vår missionspastor här i församlingen. Men nu får du vara med för nu kommer vi sjunga tillsammans. Sagan börjar i ett stall, natten är så mörk och kall. Barnet tar sitt första andetag. Stjärnan syns på himmelen, vem var det som tände den? Vem kan göra vinternatt till dag? Pojken växte upp och blev snickarson och förselev, men hans hjärta sökte något mer. Så i templet blev han kvar för att lyssna och ge svar. Ville vara nära Gud sin far. Underbart att få sjunga tillsammans och nu så får vi alla vara med och ge av vårat eget. Det är ju en del av gudstjänstlivet, inte bara att sjunga, inte bara att lyssna till Bibeln utan också att få vara delaktiga i givande. Bibeln säger ju att det är saligare att ge än att få och Bibeln säger också att Gud ger såningsmannen, det vill säga den som sår in i Guds rike. Han ger såningsmannen bröd att äta och säd att så, det vill säga när vi är med i Guds rikes arbete, vilket vi alla får vara delaktiga i, så tar Gud hand om våra behov, vilket är fantastiskt. Jesus själv säger så här i Matteus evangeliet kapitel 6, att sök först Guds rike och hans rättfärdighet så ska du få allt det andra också. Och i den kontexten talar han om att Gud tar hand om även våra fysiska behov. Tack för din gåva. Den gåva du ger går till vårt arbete här i Södertälje för att hjälpa människor för att predika evangeliet. Och vi är väldigt tacksamma att du vill vara delaktig i detta. Bless the Lord, oh my soul, oh my
soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning, it's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For välkomna till den här predikan. Och jag skulle vilja lyfta upp några tankar tillsammans med dig och mig i den här stunden. Vi har ju en tid bakom oss med mycket olika dofter och underbara stunder och färger som har präglat vårt liv på många sätt och vis. Men ändå så märker man ändå i vissa delar av livet så finns det ju folk som ändå har tappat bort Jesus ur bilden. Det väsentligaste i vår liv är ju inte dofterna eller de glada färgerna. Det väsentligaste är ju trots allt Jesus. Och jag skulle vilja säga en sak till dig och mig här och dela en tanke. Bibeln pratar ju om att det du sår med tårar ska du få skörda med jubel och glädje. Idag kanske du går igenom din svåraste tid i ditt liv och du lyssnar till den här predikan. Så kom ihåg att Bibeln pratar om att få så ett frö med tårar. Nu handlar ju det inte bara om tårarna utan det handlar om fröet som Jesus har gett dig i din hand. I vilken mylla, i vilken grund vill du lägga det där fröet? Man kan behålla fröet i sin hand och det kommer aldrig att växa. Tårarna finns där, fröna är i din hand, men Gud har gett dig förmånen att få söka honom och hitta honom. Matteus evangeliet 11 och 28 säger så här: kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor, jag ska skänka er vila.
Livet idag är ju otroligt påfrestande på många sätt och vis. Det kan vara barn, det kan vara relationer, det kan vara sjukdom, det kan vara arbetslöshet, det kan vara sömlösa nätter, inte på grund av barnen, utan det kan vara sömlösa nätter på grund av ångest och någonting som du går genom ditt liv och det bara tynger ner dig. Så kommer Gud med sitt ord. Det profetiska ordet till dig och mig idag. Kom till mig. Sök inte någon annanstans. Utan kom till mig. Med dina tårar. Med dina frön. Det du sår med tårar idag. Skördar du med glädje och jubel imorgon. Om du söker Guds rike och hans vilja in i ditt liv. Låt svårigheterna. Och tårarna blir växtkraften och energin till att söka honom. Det är lätt att falla i gamla hjulspår och hamna djupare och längre bort från Gud. Men det här nya året, låt det bli en omvändelsens tid. Ett nytt år. Du inte bara gråter i ångest och sömlösa nätter. Utan du tar fröna och planterar idag så får du skörda imorgon med glädje och jubel. Jesus kom till oss för att vi ska ha ett liv med honom. Ibland så tappar folk bort Jesus i den stora bilden. Men Jesus är ju det väsentligaste. Jesus är det centrum för vår tro. Han säger att du som är tyngd av bördor, kom till mig. Inte bara att sitta bredvid Jesus med dina bördor, utan Jesus vill lyfta av dem. I bekännelsen, alltid om man bekänner sin synd inför Gud, så kommer nåden. Och nåden har en kraft att få förlösa dig och mig. Från det som tynger till en frihet i både ande, kropp och själ. Och när vi gör förändringar inombords i vårt inre så får det alltid konsekvenser runt om oss i det yttre. När vi gör beslut i det osynliga så får det konsekvenser i det synliga. På grund av att vi börjar prioritera Gud. Jag pratade lite om dofter. Och vi möter ju dofter var än vi går. Om vi går till McDonald's så luktar det mat. Och om vi går till bensinmack så luktar det bensin. Och om man är vid en brasa så luktar man rök ganska snabbt. Om man kommer in så luktar man fortfarande rök. Och ibland är det så att livet runt om oss präglar oss och skapar en doft genom vårt liv. Vart än vi går så har vi typ den här doften med oss på grund av det vad vi går igenom i livet och vad vi har varit. Och det är precis som det skulle stämpla sig i vårt liv och det följer oss vart än vi går. Och doften kommer ju fram varken jag vill det eller inte. Och det bara bevisar på att vem jag är och vad jag har varit. Nu när man tittar på Bibeln så pratar Bibeln om dofter. Pratar om att vårt liv ska vara en underbar doft, en rökelse inför Gud. I Gamla testamentet då man gick in och offrade i det allra heligaste. Och man gjorde rökelse som man använde för att offra till Gud en väldoftande offergåva. Så då använde man olika ingredienser för att göra den här rökelsen som behagade Gud. Och jag ska lyfta upp bara en enda del av ingredienserna som man gjorde rökelsen av. Och det hittar du i Andra Mosebok 31 så står det
om sjönagel. Det var bara en ingrediens av fyra som var sjönagel. Vad är sjönagel? Det är en havsmussla som lever långt nere i havsbotten. I mörker, i kyla, bortgömd, bortglömd. Där lever havsmusslan, sjönagen. Om man plockar upp den från dyn upp till ytan, öppnar skalet på musslan, slänger den i elden, bränner bort allt av kött inuti och kvar blir bara skalet av musslan. Och så tar man det här skalet och maler ner det till ett pulver och blandar med de fyra ingredienserna och det blir en underbar doft. Varför delar jag med mig av Andra Mosebokens story om hur man förbereder en rökelsedoft och sjönagel? Bara på grund av det. Ibland är det så här, det är ju en härlig bild på vårt liv. Ibland är vi undangömda, ibland är vi bortglömda. Ibland går du igenom tider av mörker, du går igenom tider av köld och kyla. Och ingen ser dig. Och du känner att mitt liv är inte värt ens att leva för. Men så tar Gud fram det där från mörkret, från dyn. Lyfter upp det på bara backen. Och tar det in i elden. Elden är ju en bild av den helige ande. Sätter dig i elden och bränner bort allt av kött och egna begär. Och det som blir kvar är ju det som är det finaste. Och det blir en underbar doft när Gud får börja mala. Han maler ner dig och mig till att bli mer likt honom. Det du sår med tårar får du skörda med glädje och jubel. När vi är villiga att låta Gud ta hand om våra liv. Söka honom, komma till honom. Han som är vägen, sanningen och livet. Men vad sa Matteus evangeliet? Kom till mig. Alla ni som tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Idag vill Gud ta ditt liv i sina händer. Lyfta upp det. Ta det in i elden. Och du kanske går redan som genom eld i ditt liv. Men han vill bara rena dig så att du kan bli en doft för honom. Och dina tårar och ditt liv blir som frön som du får plantera in i en underbar jord med Gud. Jag ville dela det här lilla korta budskapet med dig idag. Se inte på ditt liv som att det är bortglömt. Undan gömt. Inte viktigt. Ditt liv är viktigt. Du är älskad. Och du tillhör en familj. Och Gud vill bara lyfta dig från mörker till ljus. Från kyla till värme. Från ensamhet till gemenskap. Så att du kan bli en underbar doft för Herren. När vi gör beslut med Gud. Så är det inte bara, det är ju ett personligt beslut, ja. Men det är ju inte bara ett personligt beslut. Det är ju också för kommande generationers skull. När mamma och pappa, eller vi yngre går med Gud. Så har det konsekvenser för kommande generationer. De som kommer efter oss, de följer dina steg. Så att ditt liv blir värt att leva för. Ditt liv blir en underbar vittnesbörd av honom som älskar dig och säger: kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Vila för ande, själ och kropp. Nu ska vi be tillsammans. Om du går igenom eld idag så är det som att Gud redan formar dig.
Sök honom och bli en doft för honom. Om du gråter idag så är ju, har ju Gud gett en skål med frön till dig. Det du sår med tårar så får du skörda med glädje och jubel när du planterar in i Guds rike, in i Guds vilja. Om du vill så kan du be efter mig idag den här enkla bönen. Tack Jesus att du är med oss varje dag. Tack att du älskade oss så kolossalt mycket. Att du gav din enfödde son så att var och en skulle ha ett liv med dig. Tack att våra synder är förlåtna i Jesus Kristus. Och att jag får hitta ett nytt liv med honom. Som är vägen, sanningen och livet. Jag vill så mina tårar med dig, Herre. Och skörda med glädje en dag. Jag vill inte vara ensam. Utan jag vill komma till dig. För du har sagt att du skänker oss ett liv av vila och omsorg. Amen. I Jesu Kristi Nazarens namn. Dina synder är dig förlåtna. Tjäna Gud i glädje och gå i frid. Och var en doft för honom. Kom till Jesus och lämna honom aldrig. Om du vill ha kontakt med Södertälje internationella kyrka så hör av dig. Vi vill be för dig. Vi vill vara en del i den process, den vandring du har börjat med Gud. Tack så jättemycket Mika för det här fantastiska ordet. Och nu är det så här mina vänner att den här gudstjänsten håller på att gå mot sitt slut. Men vi träffas nästa vecka igen. Och kom ihåg nu att i vår församling så inleder vi nu faste vecka nummer 2. Vi har varit inne i en bön och faste vecka. Och nästa vecka fortsätter vi. Så att du kan vara med genom att gå in på vår hemsida internationellakyrkan.se. Och sen klicka dig fram till fastan och så kan du anmäla dig. Och vi är många som fastar, så kan vi fylla upp de här dagarna och söka Gud tillsammans. Även om vi inte kan nu vara samlade på en och samma plats, så kan vi vara med varandra andligen. Det vill säga att andens enhet består inte bara av en fysisk enhet, utan det är något andligt, det är något osynligt. Och när vi fastar tillsammans och vi ber tillsammans, då händer underbara saker i andevärlden. Och Jesus har lärt oss att be Fader vår som är i himlen. Och i den bönen så ber han att vi ska be att tillkomma ditt rike och ske din vilja så som i himlen så på jorden. Det är våran bön under den här veckan som kommer. Att Guds vilja ska ske och hans rike ska komma.